Ja, nu ska vi tala om barn och ungdomar som har neuropsykiatriska funktionsnedsättningar, alltså ungefär som ADHD och Asperger bland andra. Och hur man kan få hjälp att ta sig igenom skolan och klara den helt enkelt. Plus att bristen att få hjälp att klara skolan är så stor som den är idag. Det här Laszlo, som är pappa till en kille, Arvid, han var förbannad på det. Han skrev då en bok som heter Skoljuridik ur ett föräldraperspektiv. Laszlo, hjärtligt välkommen. God morgon. Du skrev den här lite för du var frustrerad. Jag var jättefrustrerad. På vad? På allt. På att det inte fungerade. På att det lades över ansvar på mig som förälder. På att kontrollmekanismer som står i skollagen ska fungera, inte fungerade. Vad var det som inte fungerade rent praktiskt med ditt barn och skolgången? Och vad har Arvid för problem? Arvid har ADHD och Asperger. Mm. Så han har ju typiskt svårt för de saker som skolan har som norm. Man måste sitta still, koncentrera sig, lyssna, skärma av. Precis de sakerna har han ju svårt med. Mm. Och när ni ville få hjälp, vad hände då? Ja, det hände ingenting. Skolan försökte, gjorde så gott de kunde, men de lyckades inte. Och det finns ju flera orsaker till det, har jag kommit fram till. Det främsta är ju okunskap. Alltså att om man ska leda människor, eller barn i det här fallet, som har de här svårigheterna, så måste man ju kunna vad det innebär att leda de här barnen. Man måste alltså kunna NPF. Vad innebär ADHD? Hur ska jag göra? Hur ska jag bemöta barnen? Så det är en sak. Sen har du ledarskapet. Alltså man måste ju leda barnen. Alltså man måste ge sig sjutton på att det här ska gå. Så det handlar mycket om lärarna, om rektorn och liksom miljön som man vistas i. Var kommer juridiken in? Ja, alltså det kommer in på så sätt att det finns kontrollmekanismer. Alltså det står jättetydligt i skollagen vad skolan ska göra. Och det tycker jag har varit fascinerad över det. Jag läste skollagen. Det står ju jättetydligt vad man ska göra. Och det står också att om det inte funkar så ska det här, det finns tillsynsmyndigheter som ska hjälpa till. Kommunen ska se till att rektorsuppdraget är, att det fungerar och så vidare. Elinor, du som är rektor, du nickar. Jag nickar. Du har Laszlo, vad är det du nickar åt? Allt. Jag håller med om varenda punkt Laszlo lyfter. Det är ju så här det ser ut i skolan. Det är svårt. Och många av de här barnen far ju oerhört illa. Och det är ett problem och det är ju mitt ansvar som rektor att se till att på min skola ska det inte vara så. Och din skola är speciell. Ja. Den har, vad du har valt att kalla, som har blivit ett begrepp också, en NPF-säkring. Vad innebär det? Ja, det innebär att vi planerar för de barnen som behöver det bäst först. Och så utgår vi från det. Och det mår precis varenda unge bra av. Och vad menar du med det praktiskt? Ja, det kan vara till exempel att vi har väldigt tydliga strukturer. Vi har tydlig planering för våra lektioner. Vi startar på samma sätt. Det här som Laszlo pratar om, det här med tillgänglighet och att man ska veta vad man ska göra. Det liksom framgår från början. Exempelvis, vi har alltid agenda på tavlan. Vi har aldrig genomgångar som är mer än 10 minuter. Vi jobbar aktivt med tidsstöd. Vi delar upp alla uppgifter i mindre delar med tydliga stödstrukturer i delarna. Och vi arbetar oerhört mycket med relationen pedagog-elev. Att man ska känna sig trygg, man ska veta att man kan komma till oss. Det låter som hela skolan borde vara så. Det borde den. Men, vad säger dina medarbetare då? Som kanske, men jag har undervisat det här i 20 år, varför ska jag ändra på mig? Så sa de först, absolut. Den inställningen mötte jag, men för det första har jag Sveriges bästa lärare. Och så är det. Och det innebär att idag säger de bara så här, men gud, vad är det vi missar? Om det är en elev som vi liksom inte lyckas med, då tänker vi så här, vad är det vi missar i miljön? Vad är det vi inte gör i vårt uppdrag för att lyckas med det här barnet? Och då lyckas vi. Det är de som är NPF-säkringen. Det här, de som vi tittar på alldeles strax, det är liksom kosmetika. Men det är mina lärare som är säkringen. Nu ska jag ta på mig den här väldigt... Det är en massa bollar som är insydda i kanaler. Precis. Ska man ha barnen på sig där? Det är väldigt tungt, som någon slags träningsväst nästan. Den är jättetung. Och det den här västen gör, det är att den liksom trycker in och den gör att man känner sig lugn. Den skapar liksom det som en yttre skal för inre harmoni, om man ska säga så. Så den skapar en tyngd. Det här kan ju vara jättebra exempelvis för en elev med koncentrationssvårigheter att ta på sig under ett nationellt prov. Som vi är ålagda att genomföra. Blir lite omhållen. Ja, precis. Men märker man på stämningen i din skola att de här strukturerna har effekt när man kommer in? Hur märker man det? För det första är det en jättetrevlig skola. Man märker det därför att våra elever är starka i sig själva. De har goda strategier, både för lärande och för liv. De går vidare till studier senare i livet på ett gott och
väl genomfört sätt. De lyckas och de har en god självkänsla. De kan liksom sina behov, de kan sin diagnos, de vet vad de har rätt till. Och då tänker jag, då har vi lyckats. Det där, det låter ju fantastiskt bra. Laszlo, om Arvid, din son, hanteras på rätt sätt, alternativt på fel sätt, hur stor är skillnaden i hans möjlighet att lära sig saker? Ja, den är total. Det är just skillnaden att lyckas eller att misslyckas. Och det börjar ju liksom med det här att får du inte rätt stöd så börjar det här att vad är det för fel på mig? Varför funkar inte det här? Och så växer det här, det växer. Och för varje gång du inte lyckas så börjar du tänka annorlunda. Du börjar tänka att det är nog mig det är fel på. Mm. Och sen så går man in i försvarsmekanismer. Man börjar tänka att det är nog jag som är, det är fel på mig. Jag börjar vända mig inåt. Jag börjar skydda mig. Och jag vet, det finns ju föräldrar här som där har gått så långt så att barnen skyddar sig på så sätt att de vill inte gå till skolan. Mm. De får socialt fobi. Så att det finns ju olika grader här. Nu var det inte så för Arvid, men han gick faktiskt till skolan trots att det inte var anpassat. Men nu så befinner han sig i en miljö som passar honom. Den är bättre. Mm. Framförallt det här att, som Eleonor var inne på, just att man måste liksom man måste ju må bra. Det är där det börjar. Om eleven inte ens mår bra, så har vi ingenting att bygga på. Så den skolan har lyckats med att få Arvid att må bättre. Så idag finns det en helt annan förutsättning att bygga på. Men om man hade till exempel fått börja på Elinors skola här då, från början, tror du att det hade varit skillnad? Absolut. Men jag vill också poängtera att det handlar om, väldigt mycket om människorna som vistas i skolan. Lärarna, Elinor som rektor som har makten, som har medlen. Så att det är liksom det totala sammanhanget. Jag tycker inte man ska prata om enskilda saker. Det handlar inte om de här bollarna. Det handlar om ett totalt sammanhang. Mm. Och det är liksom därför jag vill lyfta fram det här. Att det är lite ett samhällsproblem det här. Men i och med att antalet diagnoser har, barn med diagnoser har ju ökat de senaste åren. Då är det rimligt att ställa sig frågan, varför gör inte alla skolor som ni gör? Jag tror att det saknas kunskap, att det är det som är det främsta. Det görs ju mycket på nationell nivå nu och det är jätteroligt att se, men det räcker inte. Därför att jag tänker att det genomgripande arbetet måste ske på skolnivå. Och då är vi liksom ute i alla grundskolor i hela Sverige. Och det är ett jättestort arbete. Men det är där man måste lägga krutet. De här övergripande insatserna på nationell nivå, de kan hjälpa oss i det här arbetet. Men det måste finnas en driven skolledning, det måste finnas en elevhälsa som fungerar och det måste finnas pedagoger som har den här elevsynen att det är vi som ska göra elevens dag. Är det dyrt? Kan inte du pröva sätta dig på den här? Ja, alltså ja. De här grejerna är ju dyra. Men som sagt, det här är ju kosmetika. Det här tycker jag ska vara fri tillgång i varenda skola i hela Sverige. Jag tycker att det ska vara så. Men det här är liksom ett senare steg i utvecklingen. Först måste man arbeta med utbildning. Man måste arbeta med sin lärargrupp om hur vi ska se på eleven och hur vi ska jobba. Det här sen blir liksom en bonus. Ja, det är, om man har myror i benen så lägger man den här. Och den här kudden då, vad har man den till då? Samma sak. Istället för att du har man en till exempel en ADHD-diagnos har du mycket motorisk oro i kroppen. Och den tas ju ut genom att du reser dig, du går runt. Du behöver liksom göra någonting för att få igång hjärnan. Och har du den här, då slipper du liksom det. För på ett naturligt sätt kan du sitta och gunga runt lite i klassrummet. Mm. Men jag tycker de här strukturerna och det här, vi studerar det här. Det ser ut så här, vår studieplan är den. De strukturerna hjälper naturligtvis alla barn. Mm. Ja. Det borde vara något sorts grundläggande krav att man beter sig på det sättet. Mm. Det borde. Ja. Mm. Ja. Skoljuridik ur ett föräldraperspektiv heter Laszlos bok. Ser ut det där. Hjärtligt tack för att ni kom. Vi tar med den här västen nu till tack så mycket. Att vi inte snor något från barnen här helt enkelt. Det ska vi göra. Då ska vi